Du tittar på Krimspecial med mig Lisa Silver, där vi nu ska fokusera på gängskjutningar i Sverige som har fördubblats mellan 2014 och 2018. Antalet dödsskjutningar har gått från 19 till 45 mellan åren 2014 och 2018. Och skjutvapen användes i 40% av de konstaterade fallen av dödligt våld 2018. Polisen och politiker pekar på att den kriminella strukturen har byggts upp under generationer. Och den verksamhet som polisen bedömt som mest problematisk i utsatta områden är försäljning och distribution av narkotika. Narkotikahandeln leder ofta till revirbeteenden och våldsamma konflikter mellan olika nätverk. Polisen självt säger att situationen är särskilt allvarlig i Stockholm, Göteborg och Malmö. Till de utsatta områdena hör bland andra Bredäng, Österberga och Hisingsbacka, medan Fittja, Biskopsgården och Rosengård hör till polisens benämning av särskilt utsatta områden. Polisens egna rapporter visar att tonåringar har både fallit offer för och utfört skjutningar, och det förekommer att barn så unga som 9 år har transporterat vapen och narkotika åt äldre kriminella. Vapnen som används kommer ofta från Balkan eller från andra håll inom Europa. Som en del av regeringens trygghetssatsningar ingår skärpta straff, men trots brist på stöd i forskning att strängare straff leder till minskad brottslighet är justitieminister Morgan Johanssons uppfattning att just strängare straff i en del avseenden kan ha en förebyggande effekt. Regeringen har skärpt ett 30-tal straff, till exempel straffen för grova vapenbrott, och Morgan Johansson har även öppnat för att fler brott kan omfattas av straffskärpningar efter krav från riksdagens justitieutskott. Just nu så befinner sig Stockholm i en dödlig våldsspiral, och ni ska se bilder här från skjutningarna i Tensta, Jakobsberg, Norsborg, där en ung man sköts till döds den 8 februari när han promenerade på en gångväg i Norsborg tillsammans med sina vänner. 2019 fick en dödlig start på året. Bara i april så hade redan 9 unga män skjutits ihjäl, och polisen gör nu allt för att få stopp på den här mordvågen. Men vad är det då som ligger bakom dödsskjutningarna? Enligt gängforskaren Amir Rostami så bottnar det i att gängen livnär sig på konflikterna. 2019 har hittills varit ett dystert år för Stockholm. Aldrig tidigare har så många dödsskjutningar ägt rum under samma period, och polisen arbetar hårt för att få stopp på det eskalerade våldet. Men vad är det då som ligger bakom dödsskjutningarna? Enligt forskare finns det olika orsaker. Jag skulle säga att det finns två grundmekanismer, eller två grunddimensioner. Ena handlar om det vanliga, konkurrens om marknad, om status. Så det är den ena delen som är egentligen lite mer materialistisk. Den andra delen handlar om väldigt bagatellartade personkonflikter. Många av våra riktigt långa gängkonflikter bottnar i att man har tittat snett på varandra, att man har plötsligt enas flickvän gör slut och blir tillsammans med den andra gängets ledare och så vidare. Så länge du har gäng så kommer det också finnas gängkonflikter. Det är genom konflikter som de livnär sig. Det är också genom konflikter som gängen växer. Och under förra året så slogs ett dystert rekord. Över 300 skjutningar registrerades av polisen, och 45 av fallen hade en dödlig utgång. Stockholm 8 januari 2018. En 24-årig man skjuts i döds på en pizzeria i Rinkeby, och en 17-årig pojke döms för mordet. Göteborg 18 mars 2015. Flera män i dödskallemasker springer in på restaurangen Vår krog och bar i Biskopsgården, och 2 personer dödas i dådet. Malmö, 12 december 2018. Saleh Hadri skjuts ihjäl. Mannen har också kallats en av Malmös mest kriminella och hade tidigare överlevt ett mordförsök. Förra året nådde skjutningarna i Sverige ett nytt dystert rekord. Över 300 skjutningar, och 45 av dem med dödlig utgång. Med anledning av den negativa trenden släppte Brå idag en rapport där de har intervjuat 21 personer med bakgrund i grov kriminalitet. Orsaken till skjutningarna ligger ofta i att en kriminell ser en möjlighet att klättra i hierarkin och därför ta till vapen. Att utföra ett mord blir alltså ett sätt att höja sin status i den undre världen. Det är ett sätt att vara en gangster, att vara någon, att skaffa sig ett vapen, att genomföra någon skjutning. Det kan vara ett mordförsök eller en allmän skjutning. Så skapar man en status i den kriminella.
Många av de som har intervjuats har berättat om att de känner stor ångest och rädsla. Några sover med vapen under kudden för att snabbt kunna skydda sig. Och andra berättar att de undviker att befinna sig på sin hemadress för att undvika att bli hittade av fiender. Du har knivskärningar, du har misshandel, du har människorov tidigare och även en annan skjutning som då var i benen för att man slutar in med skulder. Nu ligger man på en helt annan våldsnivå. Man har fått upp en våldsnivå där vi säger att om jag inte skjuter ihjäl dig så kommer du skjuta ihjäl mig. Rädslan att bli skjuten är också en av anledningarna till att våldet eskalerar. Kriminella har berättat om att de hellre skjuter först än att bli skjutna, vilket enligt studien leder till en våldsspiral. Att respekten för ett människoliv har minskat i de här miljöerna. Ja, den finns inte i de här miljöerna, det är totalt. Och det beror nog på att man ser sig själv att inte överleva sin 25-årsdag. I mitten av februari så dödas två unga män i 20-årsåldern vid en skola. Amanda Karlsson berättar mer om dubbelmordet i Upplandsbro utanför Stockholm som skakade dem. Jag fick tre skott. Pang, pang, pang. Natten till torsdag sköts två personer till döds vid Råbyskolan i Bro norr om Stockholm. Vi befinner oss vid platsen där en av kropparna hittades. När polisen kom hit så var den här personen fortfarande i liv och man satte igång åtgärder för att försöka rädda den här personen som var allvarligt skadad. Personen avled senare på platsen. Enligt uppgifter till Expressen rörde sig om två unga män i 20-årsåldern. Båda två är dömda sedan tidigare för narkotika- och trafikbrott. Inchik Jo bor i närheten av platsen där dödsskjutningarna skedde. Hunden var orolig, jag vaknade till då. Sen jag stod här, jag tittade genom fönstret då. Mm. Det var någonting som bilen som stod där. Stod lite sånt till. Mm. Så jag fick tre skott. Ja. Pang, pang, pang. Rådbyskolan höll öppet som vanligt under torsdagen. Det är många föräldrar som ringer och frågar liksom hur man ska göra med barn på skolan och så. Men vi har svarat att barnen är välkomna hit och att vi gör en bra dag för dem. Det hände ju en händelse förra veckan också med en skjutning. Så man vill kunna känna sig trygg i sin kommun och känna också den här frivilliga andan. Att man vill kunna hjälpa till och stötta på något sätt och vill veta hur kan vi göra och vad kan vi göra. Så lät vår rapportering då och enligt uppgifter så ska motivet till det dubbelmordet handla om hämnd. Den 9 mars var det då dags igen. En man i 20-årsåldern sköts till döds med flera skott utanför Älvsjö pendeltågstation i Stockholm mitt framför flera chockade vittnen. Polisen misstänker också att även det här mordet är kopplat till gängkriminalitet. Jag är på väg till min kompis här i Älvsjö och så när jag åker upp för rulltrappan när jag kommer från tåget så hör man massa ljud och så här och sen så kommer en massa poliser springande överallt och ni måste ut liksom. Strax efter klockan 5 på lördags eftermiddagen hörs flera skott avlossas vid Älvsjö station i södra Stockholm. Väktare är först på plats och finner där en man i 20-årsåldern som ligger in till spärrarna och är allvarligt skottskadad. Mannen avlider senare på plats och polisen inleder en förundersökning om mord. Ett vittne berättar för Expressen att han är på väg mot stationen då han hör ett skott. Han får syn på offret liggandes på marken och väljer då snabbt att ta skydd. Därifrån hör han ytterligare skott avlossas innan han även hinner bevittna hur en maskerad man med pistol springer från platsen. Polisen har ännu ingen misstänkt för mordet, men har med tanke på hur mycket folk som rörde sig på platsen vid tillfället för dådet hållit flera förhör med vittnen, knackat dörr i området och har även begärt ut övervakningsfilm från stationen i hopp om att förloppet kan ha fångats på film. I april så mördades tre unga män inom loppet av bara 3 dagar och polisen misstänker att även de morden är kopplade till gängkriminalitet. Inrikesministern Mikael Damberg, han besökte området för att visa sitt stöd men även för att markera att den här typen av brottslighet accepteras inte. Ja, men det är ett allvarligt läge. Det här är kanske Sveriges största samhällsproblem idag, att så mycket kriminell verksamhet får den här våldsamma utfloppet och gör osäkerhet för vanligt folk som bor runt om i hela Sverige. Våldsvågen i Stockholm fortsätter och nu får ett av de drabbade områdena besök från högsta ort. Idag är kriminalpolitiken en av de frågorna som människor i Sverige bryr sig mest om. Och politiker har varit flitiga med att lägga fram nya och strängare lagar.
den största satsningen som vi gör nu, det är ju en resurssatsning på polisen där vi kommer att utöka polismyndigheten med 10 000 polisanställda. Här i Sätra och lokalpolisområdet här i området så noterar man tog emot 12 stycken polisaspiranter bara häromdagen. De känner av att nu blir de fler. För första gången på väldigt länge så har man starkare lokal närvaro. Men det räcker inte bara med fler poliser. Vi måste ha verktyg också för polisen. Nya straff som gör det möjligt att komma åt vapnen. Men också nya möjligheter för polisen att sätta upp kameror till exempel för att öka tryggheten. Jag har varit och träffat inte minst polisen men också kommunen och Fryshuset som jobbar med trygghetsfrågor nu efter de här hemska morden som har inträffat. 3 mord på kort tid som har drabbat unga människor här och som har lämnat en del stadsdel i sorg. Mikael Damberg säger sig dela uppfattningen om att mer än bara strängare lagar behövs för att komma åt kriminaliteten i grunden. Långsiktigt så måste vi strypa rekryteringen till de här gängen och det är det förebyggande arbetet helt centralt. Och han har kommit in med en hel lista till regeringen som vi nu håller på att bocka av i regeringen och ser hur kan vi leverera på det för att samverka i hela samhället för att se till att unga människor inte dras in i kriminella miljö. Hur kommer det sig att man inte har agerat kraftfullare tidigare? Det här är ett arbete med växande segregation och att vissa kriminella gäng har fått äta sig in i vissa bostadsområden. Det har hänt under flera decennier. Att tro att det vänds på 1 eller 2 år, det är inte särskilt troligt. Det här är en långsiktig satsning nu har inlett för att öka tryggheten i Sverige och den kommer vi fullfölja. Vår krimredaktion sover aldrig. På Expressen.se uppdaterar vi er dygnet runt. Tack för att ni tittat.